Årets seminarium var det första för mig och jag åker härifrån fylld av inspiration och mening för att fortsätta pilgrimsarbetet på hemmaplan. Det har varit djupa seminarium, man har fått ta del av väldigt mycket. Både så att säga andligt och själsligt och kroppsligt på alla sätt och vis. Så att jag ser med fröjd och glädje fram emot nästa års seminarium. Och jag tycker som du också att det inspirerar väldigt mycket mig som präst och som människa. Och man får en kick, liksom en ny energi till att fortsätta det här arbetet på hemmaplan. Och jag kan rekommendera de här dagarna för alla och en var. Har du aldrig varit på pilgrimsteologiskt seminarium så besök det gärna. Alltid i februari månad varje år.